Klart. Ett. Två. Kör. Starten har gått i det tionde loppet. Markförlust för fyra. Hambras Lusty Love snabb ute. Nummer sex, Majors Rose. Sex Majors Rose invändigt även. Nummer två, Mackie Jowett Classic Star FKS. Galopp för fem, Easy Star. Ur den första svängen är det sex Majors Rose i ledningen. Andra, nummer två, Mackie Joe. Vi ser som första häst i andra spår en bit ner i fältet, nummer 10, Forever Shadow. Ut som första häst i andra spår, ett Classic Star FKS, 500 meter, kilometertiden är en 17,2. Förledande nummer 6, Majors Rose, som nu har nummer 1, Classic Star FKS utvändigt. Som trycker till här med 1400 meter kvar till mål. Tredje invändigt för 12, Speed Vichy. Där finns längre ner i tredje spår nummer 13 Dallas SIR, i andra spår 9 Västerbo Cobber. Då är ett Classic Star FKS nere i rygg på ledaren återigen, samtidigt som 6 Majors Rose passerar 1000 meter på 16,9. Längre ner i andra spår som 3 finns 11 Barnacle, längre ner i andra spår även nummer 7 Sverkets Hustler, 8 Zorro Kronos. Vi ser längre ner på innerspår nummer 3 Been Dragged Around och 14 Hector Greenwood sist i fältet, 15 Muscle Salt. Strax ut på den sista borta långsidan, Conny Gustafsson i ledningen, 6 Majors Rose, dryga 700 meter kvar till mål, 10 Forever Shadow finns utvändigt. De kommer upp till 1500 meter, gör det på 16,4. Strax in i slutsvängen, 6 Majors Rose, då kommer attack i fjärde spår från nummer 8 Zorro Kronos, som förbättrar sig via spåren. Det är även nummer 5 Easy Star längre ner, men det är grepp i andra spår nu för nummer 10 Forever Shadow. Ut ett spår även nummer 11 Barnacle, 12 Speed Vichy. Inför upplopp 10 Forever Shadow leder, 8 Zorro Kronos på utsidan i rygg på ledaren nu, nummer 9 Västerbo Cobber. Här kommer även nummer 11 Barnacle, många med chans inne på upploppet, 10 Forever Shadow. Här kommer nummer 11 Barnacle en bit ut i banan, 10 Forever Shadow, 11 Barnacle försöker sista biten, 10 Forever Shadow. Diskvalificerad nummer 7 Sverkets Hustler. Say
Då har vi resultat ifrån lopp 10. Här segrar 10 Forever Shadow och Johan Untersteiner. Tvåa blev 11 Barnacle Ken Ecke. Tre nummer 8 Zorro Kronos. Olle Johan Östre. Ordningsföljd 10, 11, 8. Forever Shadow som är uppförd av Jörgen Niels Jensen i Danmark. Det är Stall Racing, Lack HB, Lundin och Persson som äger. Johan Untersteiner tränar och kör. Forever Shadow och Johan Untersteiner vinner det sista loppet för kvällen. Hästens femte seger i den 25:e starten ger honom en prydlig segerprocent på 20. De ska de ha. Ja. Grattis! Tack så mycket. Hur nöjd var du med hästen idag? Nej, men han, faktum var att han var lite förbättrad senast tyckte jag. Så jag hade bara feeling att vi var på rätt väg. Och idag gjorde han ett bra lopp definitivt. Vad är det som har gjort att ni har kommit lite diket på den här vägen? Nej, men han var ju skadad och där var borta från tennisbanan ett bra tag och varit lite seg och komma igång. Liksom, han behöver lite fler lopp för helt enkelt komma den det riktiga formen, men vi är på rätt väg nu tycker jag. Han vinner ju var femte start. Varför är det en vinnarhäst? Ja, men det är rätt så bra styrka i honom. Det är Landovici och de brukar stonka på. Han har faktiskt bara gjort 25 starter i livet testen så att hålla sig bara frisk och fräsch så finns det nog mer att hämta av honom. Grattis! Tack så mycket! Och ägarna! Tack så mycket! Vad heter du? Pandas Lundin heter jag. Grattis! Tack så mycket! Hur det känns att stå i vinnarcirkeln efter Forever Shadow? Det är mycket roligt. Det är en jättefin häst. Och Johan är duktig. Så att vi är mycket nöjda. Var du nervös över upploppet? Nej. Det är klart jag var. Men jag tyckte han stred väldigt fint och gick bra. Verkligen. Stort grattis. Tack så mycket. Så säger kretsen kring Forever Shadow som vinner lopp nummer 10. Friday night.